God eftermiddag och varmt välkomna ska ni vara till den här intervjun med Monivent. Och med mig i studion har jag såklart vd Karin Dahllöf. Varmt välkommen hit Karin. Tack så hemskt mycket. Vi ska börja med att titta på siffrorna och ni rapporterar ytterligare ett kvartal med ökad omsättning. Det landade på cirka 1,2 miljoner jämfört med cirka 200 000. Berätta om arbetet bakom det här. För det första är det fantastiskt kul. Vi hade ju ett miljonkvartal också i slutet på förra året. Och det hela beror på att vi har kommit igång med försäljningen på vår kliniska produkt Neo 100 som vi lanserade i september. Och även möjligheten att komma ut till våra kunder på sjukhusen har gjort skillnad, både för oss och för våra distributörer. Mm. Så det här är en effekt helt enkelt av att vi har kunnat lansera produkten. Ja, och att med att pandemin har lättat. Precis, exakt. Är det något mer gällande siffrorna eller så där som du vill lyfta idag? Ja, vi har ju haft lite högre utgifter och det beror framförallt på att vi hade ju 3 nya anställningar under året. Så vi har ju utökad personalstyrka. Mm. Så det är väl den stora skillnaden egentligen. Det är förståeligt. Och ni säljer ju idag era produkter via distributörer. Kan inte du berätta lite varför ni har valt den här modellen? Ja, för det första så är det ju ett kostnadseffektivt sätt att komma ut till kund. Jag menar, vi är ett litet bolag och skulle vi ha en egen säljkår, den skulle bli väldigt, väldigt begränsad med de resurser vi har. Så vi har valt distributörer som har god kundkännedom, som jobbar med samma segment som vi är i, som förstår den typen av produkter och är marknadsledande på sina marknader. Och er produkt då, den här Neo 100, den har ni ju lämnat in något som kallas för en pre-submission till FDA. Berätta mer om vad det innebär och hur det här går till. Vi har lämnat in en förhandsgranskning till FDA på den filen som vi avser att lämna in så småningom. Och vad vi vill ha är en respons från FDA som säger att ja, men det här ser bra ut, det här är vad vi vill se från er. Det är rätt typ av predicate device, alltså vi lutar oss mot någonting som har fått godkännande redan på amerikanska marknaden. Nu finns det ju inga direkta konkurrenter, men det finns olika typer av system som i alla fall innehåller delar av vad vi gör. Så vi kan lägga ihop dem och luta oss mot deras godkännande så att säga. Och även se vad vill FDA se i form av kliniska data eller annat. Och lämnar man då in en pre-submission, har ett möte med FDA, får svar på de här frågorna, så är det en enklare process sedan. Då kan vi bättre tidsbedöma den och även bedöma vad vi behöver lämna in för någonting. Mm. Och när hoppas ni kunna få svar från den ansökan? Vi kommer att ha ett möte med FDA inom några veckor. Vi har en datum för detta. Spännande. Ja, verkligen. Vi måste prata lite grann om marknadsföring. När ni ska marknadsföra er produkt, hur går det här till? Hur marknadsför man en medicinteknisk produkt på bästa sätt? Absolut bästa sätt att vara ute på kongresser. Mm. Och vi har en produkt där man kan dema på dockor som uppför sig som barn, så att säga. Så då kan ju läkarna testa produkten, se hur den uppför sig, hur enkel den är och så vidare. Så för oss är det absolut det bästa i att kunna delta på kongresser. Och nu kommer vi ut fysiskt igen, vilket gör en jätteskillnad. Ja, det är klart. Ja, men sen använder vi mycket sociala medier också. Och riktar information till våra målgrupper, till läkare, till barnmorskor, till sjuksköterskor och så vidare. Mm. Ja, men det låter som en bra strategi. Fungerat hittills. I vd-ordet så skriver du ju också om något som är lite tråkigare. Det här med att ni upplever en del störningar i leverantörskedjorna. Berätta om det här och hur ni ska tackla det här. Ja, det stämmer. Vi har lyckats parera det här under lång tid nu. Men nu är verkligheten i kapp, så att säga. Vi har lagt order hos underleverantörer. Vi har fått orderbekräftelse. De i sin tur behöver in komponenter som de har lagt order på. Men nu, till skillnad mot förut, vet vi inte förrän i sista minuten om vi verkligen får in produkterna. Om de får komponenterna, även om vi har en bekräftelse på det. Och i ett fall har vi redan råkat ut för en försening. Vi har fått ett nytt leveransdatum och vi hoppas verkligen att vi får in produkterna då. Men vad som händer är att vi får förlänga våra leveranstider till våra distributörer. Och på så sätt så blir ju intäkterna lite grann skjutna framåt. Mm. Mm. Vi tappar inga kunder på det här. Vi tappar inga affärer. Men det kommer att bli framskjutet. Det är den situationen vi lever i just nu. Mm. Men avslutningsvis Karin, vad är det som du ser mest fram emot under slutet av året?
vad jag ser fram emot är att komma ut ännu mer till distributörer, till kunder. Vi håller på och bygger fantastiska relationer. Vi får en sån respons på den här produkten från ledande experter, från kliniska center, forskarstudier som vill jobba med tillsammans med oss. Och sätta igång de samarbetena, komma ut, produkten används, det ser jag fram emot. Tack så jättemycket Karin för att du kom hit idag och lycka till. Tack så hemskt mycket.